Hej! Jag ska göra färsk lammkorv idag. Låter mycket svårare än vad det är. Man behöver egentligen tre ingredienser. Lammfärs, kryddor, blötlagt skorpmjöl. Vi börjar med lammfärsen. Kryddorna. Jag har då valt mina favoritkryddor idag. Lite exotiskt. Och blötlagt skorpmjöl är då vatten och skorpmjöl. Lite peppar. Svartpeppar. Tror jag. Salt. Lite färskt citronskal. Och jag brukar blanda det här med handen för att man får lite mer känsla och får ihop det lite bättre. Den ska inte vara för lös som sån här korv eftersom man ska grilla den färsk. Då spricker den. Nu kommer vi till det roligaste och det är att stoppa korv. Till det behöver vi en korvstopp. En sån här maskin är helt fantastiskt. Både snygg och praktisk. Och roligt för hela familjen. Kostar ett par tusenlappar bara. Väl investerade pengar. Då ska vi sätta på fjälstret. Och till den här korven så är det ju såklart lammfjälster. När fjälstret är på så är det viktigt att inte göra någon knut längst ut. Utan man låter det vara öppet så att luften kan komma ut. Ska man hålla emot lite här. Korven får inte bli för lös och inte för hård. Utan fylla ut fjälstret. Knyter emellan. Och det man har är då alltså en färsk lammkorv. I princip färdig för grillen. Håller 3-5 dagar i kylen. Gärna ligga i kylen ett par timmar nu. Eller så de torkar till så de sätter sig så de inte spricker direkt. Perfekt sommarmat. Och hur enkelt som helst.